Kom igen, fråga på. Ska vi ställa frågan? Ja, ja, visst. Okej, hur vill du bestraffa spelarna? Ja, det är väldigt bra. Bra. Ja, det är bra. Ja, ja, men vad är det som är bra? Men vi kan vänta kanske lite bara så att de kommer igång med allting här. Ja, men ni kan resa er och liksom, om ni sträcker på benen så passa på. Men Johan, vad gör du? Vi är mitt i tips från coachen. Passa på att resa. Ja, fan Micke, det har inte gått så bra för dig idag. Nej, det var lite tungt. Det var tråkigt. Det blir bättre nästa gång. Johan Ulfsson, en varm applåd.